allihopa. Välkomna till kvällens Annas hörna, eller eftermiddagens. Jag skulle vilja att vi ger en applåd till dagens gäster, Filip Sandén och Helena af Sandeberg. Jag ska säga det också att Helena kom ju in och räddade den här hörnan för att Gunilla Rör som skulle varit gäst fick tyvärr förhinder väldigt sent. Och det ska jag säga vad det är att god kväll ringde upp från TV och vad vi vill så gärna ha med Gunilla utifrån hennes succé nu i Bortförd vid midnatt. Och då konfererade jag med regissören här och sa att vi ska nog släppa Gunilla från den här hörnan till god kväll i SVT. Så det får bli en annan gång. Så vi är jätteglada att du kan vara med oss här istället, Helena. Ja. Anna Tackanen heter jag och jag är teater- och scenkonstchef för er som är här för första gången. Och jag ser också några välbekanta ansikten återkommande. Ni är varmt välkomna tillbaka. Är det sådana som har varit här flera gånger? Ja, verkligen. Oj, väldigt roligt. Många som är intresserade av skådespelarkonsten. Jag ska börja med att göra en presentation och ni som gäster får ju såklart inflika eller göra något inspel om ni säger så här, nej, det där känner jag inte alls igen. Helena. Ja. Du föddes 1 september 1971 i Råsunda i Solna. Mm. Och du växte upp i Rotebro. Ja. Din mamma Karin var lärare i Sollentuna. Hon var en starkt engagerad människa som på semestern tog med sig elever som hade det tufft. Mm, hon jobbade på Malmvägen. Jag vet inte om ni vet vad det är, men det är en ganska, det var en tuff skola redan då. Mm. Min mamma var väldigt bra person. Hon dog tyvärr när jag var ung. Och när hon var 45. Jag kommer till det, jag har en hel förlåt. Nej, det var inte. Ja. Men hon var fin. Ja. Och det stämmer. Och det stämmer. Och vi hade barn med oss. Ja, och du var också med. Ja, jag fick också följa med. Ja. Ja, nej. Men det påverkade mig mycket. Ja, det är klart. Din pappa var i flottan. Han var mycket borta. Men när du inte kände igen honom som pappa och du hälsade på honom med ett hej farbror pappa, då omskolade han sig till ekonom, ja, har du sagt. Du älskade att spela fotboll som barn och du spelade för Rotebro IS i 8 år. Ja. Vad hade du för positionering på? Högerytter. Högerytter. Mm. Du drömde också att bli skådespelare. Och det var några ord från en teaterpedagog som uppmuntrade dig till att söka till Södra Latins teaterlinje. Mm. Och efter gymnasiet så fortsatte du dina studier på Actors Studio i New York. Ja. Och när du var 12, som du berättade, då insjuknade din mamma. Mm. Och efter en lång kamp så blev hon sämre. Och du kallades hem. Alltså, nej, alltså, New York, eller? Ja, då, precis. Då hade jag börjat på skolan i New York. Men jag hann inte hem då på slutet. Mm. För, ja, nej. Det var ju tungt och något som har präglat mig mycket, kan man säga. Hon var ju sjuk då i 7 år upp och ner, och det gick upp och ner. Och precis innan jag hade börjat på skolan i New York så trodde vi alla att hon skulle bli bättre. För då hade hon gjort en benmärgstransplantation som var experimentell, men vi hade fått för oss att det skulle vända av det, men det gjorde det inte. Så mitt första år på skolan så redan i november, jag började i september, så kom cancern tillbaka. Och sen så, ja, sen gick det ganska fort, för då var ju hennes immunförsvar väldigt försvagat. Och jag fick ganska mycket dispens och var hemma mycket och så, men sista gången jag träffade henne var vid påsk. Jag vet inte, ska du berätta eller ska jag? Nej, jag har vidare i ditt liv. Ja, ja, nej, men och sen då så åkte jag tillbaks och sen gick det väldigt fort. Och helt plötsligt så sa läkarna till henne, min mamma trodde nog att hon alltid skulle överleva. Och så sa de så här, det kommer inte att gå. Och det sjönk in. Och då hade läkarna sagt till min pappa så här, ja, men sommarlovet, ta sommarlovet hela familjen för hon kommer inte överleva. Men då dog hon på 4 dagar. Och det förstod, jag minns sista samtalet med henne, det var på torsdagen. Och då var hon svart, helt kolsvart, som jag aldrig hade hört henne. För hon, jag tror hon verkligen hade fattat att det kommer inte gå. Och jag blir fortfarande. Då var jag 18. Var du 18? Och du gick på teaterskolan då? Ja, i New York. Mm. Och
Nej, och då så bestämdes det att jag skulle åka hem. Och då var det så här, vi hade uppspel på skolan och i efterhand kan ju det verka så knäppt. Men då tänkte de att ja, men det kommer ta några veckor. Gör uppspelet på måndag. Och sen på lördag eller söndag så blev hon ännu sämre. Och alla bara, nej, du måste åka hem nu. Hon kan dö när som helst. Läkarna förstod inte hur fort det skulle gå. Och då kunde de inte hitta någon biljett förrän på tisdag morgonen. Så jag var med på det första uppspelet. Vad var det för någonting du spelade? Då spelade jag en pjäs som hette In the Boom Boom Room, där jag spelade en ung strippa. Men det blev ändå på något konstigt vis en nyckel för mig med skådespeleriet. För den kvällen, jag var ju bortom mig av sorg såklart. För jag visste att min mamma skulle dö och jag visste inte när. Men jag visste liksom att det var bråttom. Jag tänkte, men det var så fruktansvärt skönt att gå upp på scenen och få lämna mitt liv och liksom gå in i henne. Och det här var ju någon som mådde jättedåligt. Men det blev på ett helt annat sätt. Och det blev liksom ett... Jag fick liksom kanalisera all den här smärtan som jag hade innan mig på ett helt annat sätt. För hon var liksom vild och galen. Och alltså, på ett helt annat... Och... Vi ska återkomma lite. Ja, det låter lite flummigt. Nej, men det som du säger också som handlar om att gå in på scenen och gå in i någon annans liv. Mm. Vad det också kan frigöra att man får lämna sig själv för en stund och sitt eget. Man gestaltar något annat eller något tredje. Du kom hem från New York efter 3 år. Och du har spelat i väldigt många olika filmer. Mm. Du har medverkat även i New York i några independent-filmer. Mm. Du har medverkat i en rockvideo med George Michael. Ja. Och du har gjort tv-serier och du har gjort olika stora saker. Men ditt genombrott kommer Novak badade aldrig i Genesarets sjö. Kim Novak. Kim Novak. Och du gjorde rollen också som Cornelis Vreeswijks fru. Så du har jättemycket tv- och filmerfarenhet. Mm. Och du kom till Stockholms stadsteater 2003 till uppsättningen av Idioten. Och du har gjort mer än... Nej, det är faktiskt inte rätt. Nej, det första jag gjorde var Blondiner med Sissela Lindblom. Ja. Idioten, det står det, för jag gjorde bara ett litet inhopp där. Mm. Men den gick upp egentligen innan, men jag hoppade bara in. Ja. Så att, Blondinen med Sissela Lind. Ja, det var det första jag gjorde här. Du har gjort mer än 15 roller här. Du har bland annat gjort Hedda Gabler, Kristina i Strindbergs påsk, Anna Karenina. Och du har också det här spelåret spelat Laura i Strindbergs fadren. Och senast här nu Fanny Wilton i bankdirektör Borkman av Ibsen. Mm. Och du har sagt också att du har en plats, en ö, som heter Vidinge. Mm. En ö som dina morföräldrar och föräldrar har upptäckt, som betyder något speciellt för dig. Mm. Och du har också ett liksom liv där du fortfarande pendlar mellan teater och film. Ja, det stämmer väl ganska bra. Bra. Då, Filip, då fortsätter vi presentationen. Du är född 23 juli 54 i Göteborg. Du är son till redaktören Rolf Sandén och textilkonstnären Joy Sandén. Och som nyligen hade en vernissage här vid 94 års ålder. Din skulptören Gladys Heyman som du också är släkt med. Du har mycket konstnärer här i din släkt på olika sätt. Du har en syster som heter Jessica, också skådespelare. Du har en äldre bror som är scenograf. Du har, liksom, kan man titta både i din ursprungsfamilj och i din familj nu, mycket konstnärer runt dig. Du växte upp i Stockholm och i Göteborg. Du har arbetat extra som scenmästare på scenarbetare på Stora teatern i Göteborg. Du började läsa på universitetet efter examen. Du skulle bli lärare eller journalist. Men du tog parallellt teaterlektioner med Björn Gustafsson. Du arbetade extra som rekvisitör på Dramaten. Du kom in på scenskolan i Malmö. Och sen blev du engagerad hit till Stockholms stadsteater. Och du debuterade i september 79 i föreställningen Två på häst och en på åsna. 2 månader senare spelade du Lysander, en av huvudrollerna i Göran O. Erikssons uppsättning En midsommardröm på stora scenen när du var ung skådespelare. Du har haft många bärande roller på den här teatern. Figaros bröllop av Ferdinand Ton och flera stycken på Unga Klara i regi av Susanne Osten som du också jobbade med i många år. Du har också pendlat mellan film och teatern. Bröderna Mozart, Amorosa, Livsfarlig film, Skyddsängen, flera stycken. Och Susanne Bier och du gjorde Freud flyttar hemifrån. Du har också regisserat ganska mycket på både den här teatern och andra talteater, opera, musikaler.
Och du har också varit delvis bosatt i Danmark. Pratar du danska? Ja, det gör jag. Ja? Jag såg Stina Ekblad här i festen för 2 veckor sedan. Och jag blev så förvånad att jag helt plötsligt såg Stina Ekblad som skådespelare spela på flytande danska. Hon blev en annan skådespelare. Och det visar sig att det är ett annat språk hon har. Väldigt spännande vad språket gör. Har du spelat på danska? Ja, det har jag också. Ja? Det är svårt. Det är svårt, ja. Ett annat språk. Vad händer i skådespelarkroppen då? Du har varit konstnärlig ledare för Malmö Opera 98. Spännande. En post som du lämnade efter 2 år på grund av meningsskiljaktigheter med ledningen. Mm. Får vi återkomma till, va? Du har tilldelats till exempel Svenska Dagbladets Thalia-pris 2002 för din gestaltning av Albert Speer på Göteborgs stadsteater i regi av Jarsenko Selmanovic. Och du satt upp ett dockhem här. Du har haft stor betydelse. Molière, Figaros bröllop, Strindberg, Fader, Macurels, många föreställningar. Och just nu är du aktuell med Bortförd vid midnatt. Du har också fått Litteris et Artibus priset och du har också fått ett sånt där mystiskt Svenska Akademin-pris att de bara ringde en dag och meddelade att du hade fått ett pris. Men berätta om till varför du fick det. Nej, de tyckte väl jag var bra. Ja. Hade de väl lite pengar över. Och så. Ja. Ja. Det är spännande. Man får det där samtalet. Du ska, ja, man får ett samtal. Du ska få lite pengar på kontot. Det kan ju vara välkommet i skådespelarbranschen. Så varför teater, Helena? Varför började du? Varför kom du till det där att... Att jag vet inte. Alltså det var en sån dröm för mig. Jag minns att jag säger det första gången när jag är 6 år. Att jag vill bli skådespelerska. Men jag har ingen aning om var det kommer ifrån. För det var långt bort från mig. Jag trodde nog inte att jag skulle kunna bli skådis. För att i min familj så har nästan alla pluggat. Det var det vi gjorde. Liksom. Det kändes väldigt långt bort. Och jag drömde om det. Men när jag kom in på teaterlinjen så blev det lite mer verkligt. Och jag kan fortfarande få så här lyckokänslor när jag ser mitt namn på min logedörr. Så här, jag blev det. Alltså, det är fortfarande en stor lycka för mig. Att det... När du började då med teater, vad tänkte du så här, det här är ändå min begåvning. Vad var det som du tänkte att du skulle ha att tillföra teatern? Gud, jag tänkte nog inte alls att jag skulle... Jag bara gjorde det. Från väldigt unga år så... Alltså jag skrev pjäser, jag regisserade alla mina klasskompisar. Jag skrev om Madicken när jag gick i 3:an för jag tyckte den skulle kortas. Alltså jag höll liksom på hela tiden men jag tror inte jag tänkte på vad jag skulle... Jag tänkte väl att jag skulle slå världen med häpnad eller något sånt där. Alltså lite så. Ja, jag vet inte. Och när du då hade liksom kommit till det där att du ändå gick ut i det där gymnasiet och du kom till New York och du fick gå på den här teaterskolan där som ju är en legendarisk teaterutbildning. Mm. Vad var det som gjorde att du valde den och inte liksom valde scenskolan? Ja, men det var att mamma dog. Mm. Alltså, först, jag har släkt i New York. Så det var, jag hade varit i New York redan i flera somrar och bott hos mina sysslingar. Men, och då blev jag väldigt förälskad i stan. Men jag hade tänkt att vara där ett år. Och Actors Studio är ju så att man kan ju... gå ett år eller alltså det är mycket mer, det är inte lika. Sen finns det ett mastersprogram men från början var det bara tänkt att jag skulle gå ett något år och så skulle jag åka hem och söka scenskolan. Men det var ju då mamma dog. Och Sverige stod för så mycket mörker för mig. Det hade varit sedan jag var 12 och hon blev sjuk så hade det bara varit svart liksom mer eller mindre. Eller gick upp och ner men jag ville bara bort. Jag ville uppfinna mig själv och börja om. Så då bestämde jag mig för att gå 3 år där istället. Mm. Vad gav utbildningen dig som du har idag med dig i din verktygslåda? Jag hade en rysk lärarinna som jag tycker var... Det är ofta så här... Var vissa, som heter Irma. Och hon... Jag tyckte det gav mig... Hon var egentligen en gammal Bolshoi-ballerina från början som hade hoppat av. Hon lärde mig disciplin. Det tycker jag är otroligt viktigt i det här jobbet. Och att vara tapper och att orka även när allt... Det tror jag väldigt mycket på. Men sen också, det var ju Stanislavski och The Method som jag studerade. Och det finns, jag kan vara kritisk nu i efterhand till vissa delar, men jag lärde mig ändå att jag tycker om... Jag vill att det ska komma inifrån det jag gör. Jag vill att det ska... Kan jag säga några ord? För jag tror inte alla här vet vad The Method är. Så lite vad det är för dig. Alltså, eller vad det har betytt för dig nu när du
jobbar som... Alltså jag tror att man... det handlar om att det ska vara äkta. Alltså på riktigt. Det är någonting med det som jag strävar efter. Sen, då var det väldigt mycket så att allt... Jag kan tycka att metoder är alldeles för rigid och att det finns något dumt med att allt ska komma och kännas så rätt och sådär. För att det finns mycket att hämta utifrån. Så jag har utvecklat min egen metod, kan man väl säga, ju längre jag har jobbat. Men jag drivs fortfarande av att det ska vara så hög sanningsgrad på det jag gör. För det är det skådespeleriet jag brinner för, tror jag. Att det ska vara så äkta så att jag nästan hamnar på psyket. Uh-huh. Men vem bestämmer att det är äkta då? Jag. Det är du. Det är din upplevelse. Ja, det tror jag. Alltså, sen är det ju... Jag vet ju att det inte alltid är det som blir sant. Men där har jag ju en regissör. För att det här att det är äkta, det måste ju också vara äkta i den form man har valt. Och vara äkta liksom naturalistiskt, det är ju inte rätt i alla former. Men att uppnå så hög sanningsgrad, som, och den bestämmer väl ändå jag och regissören, tror jag, ihop. Mm. Jag tror jag kan beskriva det så. Mm. Filip, varför teatern? Nej, jag tyckte om att klä ut mig och sådär. Och bli någon annan och leka med det. Och leka med olika identiteter och röster och kroppar. Och det är mycket sådär förvandling. Förvandlingskonsten är det som fortfarande jag tycker är det roligaste. Många skådespelare tycker det är svårt. Man har repeterat det på veckor, så kommer det en dag som heter mask och kostym. Står det på schemat. Det är ungefär 14 dagar innan premiär. Och då blir alla skådespelare, åh nej, fasa. För då ska man ha mask och peruk och kläder på sig. Som man, och alla känner sig jobbigt. Jag tycker det är den roligaste dagen. För då kan man nämligen se vad det går för ens fantasier. Och det bygget man har gjort, eller det, den föreställning jag har byggt kring då en rolls karaktär. Och då menar jag röst, hur den karaktären låter. Och den rösten har en kropp. Och då kan jag börja, när jag då får helst gärna mycket smink och peruker och sånt där, så jag kan förvandla mig så att jag inte känner igen mig själv. Och sen kostym då som passar bra. Så då tycker jag det är väldigt kul att gå in i den personen. Så jag, mitt krav på det som du benämner som äkta, det är det förfalskade för mig. Mm. Jag startar helt utifrån och in. Och det är först när jag har den här rösten och kroppen och karaktären, när jag börjar kunna den, när jag tränar på den tillräckligt mycket, så att jag kan bli en annan i min röst och min kropp, då kan jag också närma mig den personens inre eller den personens väsen eller själ. Och i det ögonblicket så träffar den mitt inre. Och då uppstår den här för mig då, den här sammansmältningsprocessen mellan rollen som är utklädd och mellan jag, som är Filip. Och då uppstår det en sammansmältningsprocess. Och det är först då jag kan liksom ge karaktären ett riktigt liv, nämligen mitt liv, mina hemligheter, det som är människan, Filip. Då blir den liksom den här karaktären. Så jag jobbar utifrån på det sättet och in. Var det så när du gick på teaterhögskolan, när du gick på scenskolan, liksom, övade du mycket? Du säger träna, det är ett fint ord. Liksom. Det är som jag träffade ett barn för inte så länge sedan. Så hur länge ska ni träna på den där pjäsen? Alltså att det är liksom öva. När du gick teaterhögskolan, var det en metod eller var det Stanislavski eller var det, jobbade du med komedia? Det finns ja, jag jobbade med, det var nog mycket mer. Jag gick i Malmö i slutet på 70-talet, Staffan Göte var rektor, och där handlade det mycket om, han pratade mycket om publiken och vad som var underhållning och så. Vi hade uppspel i några våra små övningsrum, och då första gången då tyckte han alltid att vi hade tagit för stor plats. Men var ska publiken sitta, sa han? Ni kan ju inte bara hålla på för er själva med det här. Utan han flyttade alltid, gjorde alltid så här små. Alltså vi spelade så här mycket i en repsal som var lika stor som den här. Så att publiken skulle få plats. Och det var det där som hände i teaterrummet. Det var mycket på Malmö scenskola på den tiden. Mm. Vi pratade väldigt mycket om teaterrummet, publikens närvaro och så. Och det fanns inte direkt någon metod, utan man mötte olika scenframställningslärare. Mm. Och så plockade man lite här och där. Mm. Men det var mycket Staffan Götes världsbild, tror jag, och sätt att se på teaterrummet och publiken som styrd. Det var intressant när du kommer då, så att säga, tillbaka, Helena, och börjar arbeta, då börjar du med film. Ja. Så du kommer då in i skådespeleriet, gestaltningskonsten via filmen på ett sätt innan teatern. Hur tror du att det präglade dig att du jobbade i det forumet med din gestaltningskonst?
Jo, men det är ju ett väldigt naturalistiskt mer uttryckssätt kanske inom film. Men ganska fort när jag kom hem, alltså jag kom ju till Göteborgs stadsteater. Nej, jag gjorde ju redan... Ja, för det första jag gjorde var ju krogshow med Magnus Uggla. Så att det... Och då, det var ju ganska tätt på... Jag gjorde lite tv och film, men sen gjorde jag krogshow. Och det var ju, apropå ta publiken, det är ju det man lär sig där för krogpublik. Det är, och de ska skratta och de ska... Alltså, tappar du dem så dricker de öl istället. Så att det var väldigt... Det var väldigt lärorikt. Mm. Och sen kom jag till Göteborg. Då fick jag en fråga från Göteborgs stadsteater att komma dit. Mm. Och då, men jo, jag tror kanske det har präglat mig. Mm. Men det största för mig, jag tror det som har präglat mig mest i mitt synsätt på teater, det är mötet med Alexander Mörkeide. Mm. Som du också var gift med. Ja, det slog gnister på många sätt. Mm. kan man ju säga. Ja. Nej, men hans... När jag mötte honom så... Vi tänkte likadant om skådespeleri och teater. Mm. Och vad var det? Hur tänkte ni? Ja, men jag tycker att han letar efter ett skådespeleri som jag också tycker om. Alltså, någon sån här, inte naturalism, men som en realism nästan. Att det ska vara så verkligt så att det nästan blir en form. Jag kan inte uttrycka det så bra, men jag vet precis när man jobbar med honom, om man har sett hans föreställningar så vet man det kan vara absurt, men det ska kännas som att det ändå är helt vanligt. Jag kan inte... När du säger som är realism, det är intressant, vad är skillnaden för då realism och naturalism? Ja, jag vet inte, jag är så dålig på såna här ord. Men när du tänker att det är mötet, för det finns ju många sådana möten mellan regissör och skådespelare. Och jag tänker när ni arbetade tillsammans och levde tillsammans, var du väldigt involverad i processerna? Alltså, vi träffades ju när jag gjorde en midsommarnadsdröm med honom i Norge. Det var ju så han castade mig som Titania. Och den var ju väldigt stor föreställning. Så det är mer att han är ju liksom vild i huvudet. Han är ju liksom ett genialiskt huvud, måste jag säga. Jag menar, du i förhållande till honom som regissör? Ja, om jag var med. Ja. Jo, men alltså, om man lever ihop. Jo, vi diskuterar ju mycket. Och, det var jätteintressant. Och ja, men jag tror jag blev väldigt påverkad, och han blev ju såklart påverkad av mig, alltså av de föreställningar vi gjorde. Alltså Hedda Gabler var ju den var en väldigt framdiskuterad hemma föreställning. Det var nog något som vi båda var väldigt intresserade med, den Hedda vi gjorde, av att skildra. Mm. Det kan man väl säga. Har du då som... Det är bara intressant, för nu blir det lite privat här. Men ja, men det, det beror på vem man pratar med, och nu började vi prata om det. Men det är spännande där som du säger, om du får gå in i processen och gnugga. Är du då någon som till frukost säger så här, nu när vi ska repetera idag, så här tänker jag. Du sa innan så här, jag vill att det ska vara så äkta så att man nästan hamnar på psyket. Mm. Liksom, driver du frågorna på det sättet dag och natt? Nej. Alltså, vi var tvungna att vara stenhårda, för det kan bli outhärdligt för alla andra i ensamband om man har liksom bestämt saker och kommer på det. Men vid köksbordet, så att säga. Ja, nej, men alltså, det var mer innan. För sen, alltså, ju längre närmare vi kom en premiär, till exempel om jag gjorde stora roller, då ju mindre pratade vi. För att då var vi liksom tvungna att vara regissör och skådespelare, så att vi inte blev för ihop. Utan när vi pratade med mest, det var mer innan vi satt igång och repetera. Om själva, han bollade mycket av idéerna med mig och sådär. Ja, men det var ett roligt samarbete. Vi är fortfarande vänner, så det är lugnt. Men den här naturalismen, realismen, Filip, vad tänker du om den? Vad är naturalism och realism? Alltså, om du tar ett blad, ett blad från ett träd, och håller upp det så här, då är det, tycker jag, då ett realistiskt blad. Mm. Det är ett verkligt blad. Sätter du det under ett mikroskop så ser du dess nervtrådar och förgreningar och så. Då är det en naturalistisk bild av bladet. Tar du ut det så är det realism, fotografi. Och där är det naturalism. Alltså Strindberg gjorde den här uppdelningen, och jag tycker den är väldigt klok. Därför naturalismen på teatern är inte realism. Jag använder aldrig ordet realism på teatern. Aldrig. Om jag ska beskriva det som är verkligt på scenen eller åstunda något som är verkligt, så talar jag om ett naturalistiskt uttryck. En del av verkligheten som vi förhöjer
och förstorar. Den är fortfarande sann, men den är inte realistisk. Mm. Den är då förhöjd realism, naturalistisk då, enligt Strindberg och mig. Mm. Ja, men det är bra uttryck. Ja. Jag kan också skriva under på det. Ja. Jag håller med. Och när du arbetar då som skådespelare, bara för att säga, du sa innan så här, jag vill gärna klä ut mig och vara någon, leka att jag är någon annan. När du förbereder dig inför en roll, vi kan ta en roll nu som du har gjort lagt bakom dig som är Albert Speer, som du har hållit på med ganska länge. Hur, när du fick det där manuset, hur skapade du Albert Speer utifrån vad du nu berättar om hur du arbetar? Ja, då ser man till att man har några timmar för sig själv. Man har aldrig läst manuskriptet förut. Man går ensam med det och så uppstår det då ett möte när jag börjar läsa. Och i det mötet med texten och med den karaktär som jag ska göra, de orden och det den personen uttrycker och säger, det har då en röst. Jag hör en röst. Du hör den konkret? Ja, jag hör en röst. Aha. Mm. Och den rösten ska börja jag sen och försöka härma och träna på så att jag också låter som den rösten. Steg två är att denna röst har en kropp. Och sen börjar jag träna på den kroppen och sen börjar jag få ihop en röst och en kropp som inte är jag. Den rösten och kroppen sätter sedan igång massa psykofysiska reaktioner hos mig. Känslor, tankar, associationer. Och sen så börjar de då klinga i det som är jag, det som är mig. Så ja, det är en yttre och en inre. Hur länge bär du det här manuset? Ja, det har jag ju då hela tiden. Ända till... Ja, jag är väldigt dålig på att lära utantill. Ja. Så att jag har det och då ber jag ofta någon att hjälpa mig eller att printa ner manuskriptet så att det inte är större än så här. Det är en sån stor ungefär. Ja, så här. Så jag kan alltid ha den i alla fickor och allting. Mm. Den är med dig? Ja, så är med. Jag repar också med den lilla. Mm. Sover du med det? Nej. Ja, det kan, jo, det, jag sover och ligger vid sidan av sängen. Ja. Den ligger inte i sängen. Nej. Alltså. Men du har det ligger så. Nära dig. Ja. Har du varit med om att någon gång förlora manuskriptet? Fasa. Och då finns det ett berömt uttryck på teatern som heter vem har tagit mitt manus? För det, man har aldrig tappat det själv nämligen. Utan det är alltid någon annan jävel som har snott. Och just som verkligen ville ta det. Ja, och sen finns det ju de skådespelare, kollegor som använder sig av ett så kallat lösbladssystem. De har stora A4-ark inne i en perm. Och så gör man en scen, tar man ut några sidor. Och så lägger man dem sen. Och sen är de borta va? Sen har man tappat dem eller någon då har snott dem. Och då, eller också är det en skådespelare som säger jag får låna den där. För jag kan inte hitta min scen 25, sidan 12. Mm. Kan inte jag bara få låna den? Johan Abeus kör ju ett lösbladssystem. Vilket gör att akta dig jävligt noga för att liksom låna honom ett enda papper. Du får aldrig tillbaka det. Nej. Och nu är det ju också flera skådespelare som börjar repetera med paddan. Ja. Jag var med om en sån repetition när jag var med i Tony Kushners pjäs på Göteborgs stadsteater. Den skådespelaren repeterade med paddan. Ja. Och sen blev det ett stort gräl och slagsmålscen alltså i pjäsen. Ja. Men det gjorde ju att den där paddan flög all världens väg. Så det var ju farligt att jobba med teknik då. För det gjorde ju att man blev rädd om någonting annat än situationen. Jag bara frågar, Speer var ju lite spänd om man säger så. Mm. Jag såg ju den några gånger, den var ju lite spänd. När du pratar om de här psykofysiska impulserna, ja. Var det någonting som du tänkte så här, han är spänd eller kom det ur ditt arbete? Det kom att han hade en enorm skuld som han bar på. Och jag märkte den där skulden, den kom ganska snabbt. För att när jag började läsa så hörde jag en människa som, jaha, god dag, just det. Därför att jag har gjort något väldigt dumt. Jag vet inte riktigt vad det är jag har gjort. Men jag vet att det är dumt. Jag vet att ni hatar mig allihop. Men jag måste ändå få säga det här. Jag begick ett fruktansvärt misstag. Alltså. Och dens... Det gjorde att... Ja, han måste. Och när jag då gör detta nu, då kan jag liksom bli berörd. Jag tror att vi såg en glimt av Speer här. Öde. Jag kan bli berörd av hur illa han mådde den stackars jävla dumma nazisten. Alltså. Alltså att det är ett typiskt exempel på hur jag jobbar. Utifrån och in. Om jag knyter min hand och slår jättehårt här i bordet, då blir jag ju förbannad. Va? Utan att vara jo, men det tycker jag också. Det kommer jag menar, jag jobbar som alltså Pavlovs hundar till exempel. Jo, men det var ju Allan Edwards. Ja, precis. Ja, det sjuka är, jag tror jag har hört dig säga det. Men för det tycker jag också är viktigt. Han är den stora idol. Ja, men han var ju fantastisk. Ja. Men just det där att om man ska...
blir rädd att springa, så kan man också börja springa, så blir man rädd. Och det tycker jag är väldigt bra. Jättebra. Att man, men jag tycker också att för mig är det så här, ibland kommer det inifrån och, liksom börjar inifrån och ut. Och annars, min metod är mer bara idag, när man har jobbat länge, att whatever works. Jag jobbar på alla sätt som går. Jobbar jag liksom med att ligga och tänka och så växer det, och ibland så bara börjar jag. Alltså det finns ju, man tar ifrån, och beroende på roll så blir det också, jobbar man på olika sätt, tycker jag väldigt mycket. Det är sant. Mm. Så upplever. Och när du, liksom vi tar Hedda då, som också du har lagt bakom dig. Hur var ditt, varför ville du göra Hedda? Vad var din liksom... Det är en fantastisk roll och väldigt komplex, och det tyckte jag var roligt och helt svår att förstå. Jag tyckte det var så intressant, för jag börjar ofta, man börjar alltid med texten, och varje gång jag läste den så förstod jag henne och förstod henne och förstod henne, och där förstod jag henne inte alls. Och så var det liksom, jag läste och jag bara tänkte att ja, men ju mer jag läser till slut ska jag förstå henne. Och liksom, för jag börjar ofta med liksom mitt psyke och så här. Men jag kunde aldrig förstå hur hon till slut handlade när hon började ge folk vapen och be dem ta livet av sig. Och så här. Och då liksom, till slut så insåg jag att jag måste lämna mitt snäva psyke och gå in i något annat psyke. Liksom. Och då blev allt hon gjorde logiskt. När jag kom till det, allt det här sker för mig under repetitionen och allting. Men det för mig var nyckeln till henne att liksom lämna mig själv väldigt mycket. Och hitta ett annat psyke. Och också att Ibsen, just Ibsen tycker jag är ofta så. För jag har ändå spelat ganska många av de där kvinnorna. För vi gjorde Ibsen 2010. Om man följer hans logik, då hittar man karaktären. Han skriver så bra, tycker jag, just Ibsen. Att det du beskriver där med Hedda, när du spelade, ja, liksom, var du innanför eller utanför? Nej, då, alltså, sen det... går ju jag jobbar mycket där. Alltså, jag tycker den rollen färgade mig jättemycket. Folk som känner mig sa att jag var ganska jobbig under den perioden. Alltså, det finns ju ett mörker i henne som jag tycker jag påverkades mycket av. Även om det var sjukt lustfyllt att spela föreställningen. Men det, eller kanske var mer när jag repeterade, men man leker ju med sina, man använder ju sig av sitt inre, och även om det är suggererat och så kan man bli färgad av det. Just den grepptag, den tycker jag var svår att få ur sig riktigt. Få ur sig? Mm. Tar det tid för dig att tända av på en roll? Ja, de som har gripit tag, inte alla, men de som har gripit tag. Mm. Ja, det tycker jag. Mm. Faktiskt. Det där är intressant. Är det så att man upplåter sig själv till någon annan eller någon, alltså vad går de här gränserna? Men jag tror alla skådespelare har varit med om någon gång att man tänker så här, jag har haft en påhälsning av någon annan än mig själv. Ja, men alltså jag hade just med henne. Det är nästan religiöst. Alltså vi har pratat med så många om detta, den där påhälsningen. Nej, men jag hade precis innan vi skulle ha premiär, så var Frida Hallgren som spelade Thea ute med mig. Och vi började bråka, och vi har aldrig bråkat någonsin. Och vi är ju rivaler då i pjäsen. Och då vet jag, och jag var inte helt nykter, och så gick jag hem längs Götgatan. Och så tänkte jag så här, Gud, för jag hade varit så jobbig, och så tänkte jag, men gud, jag är Hedda Gabler. Och sen min nästa tanke är så här, men gud vad skönt, då behöver jag inte spela. för vi skulle ha premiär och jag var så nervös, och hur skulle det gå? Men så. Och då kände jag lite som så här, nu har jag varit och känt på något. Mm. Det är riktigt vad du säger, på hälsningen. Mm. Vi gjorde den här pjäsen om Palme, jag hade jobbat jättehårt med den rollen och den karaktäriseringen och så. Då var det så, jag snackade så här, vad menar du? Alltså jag kunde inte, jag var så, hela apparaten var liksom inställd på vad det är. Så jag kunde inte, folk stod inte ut med det. Och jag stod inte ut med mig själv heller. Och grejen var att nästa grej jag skulle göra efter det, där lät jag också så där.
Ja, du kunde inte få ut. Men det blir en prägling. Det är ju en maskin. Alltså, ja. Muskulära grejer som går igång som präglar en väldigt speciell. Speciellt. Det du säger nu också, jag tänker som skådespelare, att de förslag man lägger i en repetition får man ju sedan stå för att man ska upprepa dem. Mm. När regissören säger, gud vad bra, det där köper vi. Och så tänker man, nej, 40 gånger. Varför föreslog jag det här? Det ska man aldrig, som regissör ska man aldrig säga, gud vad bra. Nej. När någon gör något bra. Ska, för jag vet att då låser det sig. Ja. Då kan man inte upprepa det sen. Men det där, liksom, det där upprepandet, det muskulära. Ja, och det att sant. Skådespelarkonsten ändå är... det är en att göra det om och om igen som att det är levande för första gången. Hur förbereder du dig inför en föreställning? Så lite som möjligt. Mm. Alltså helst då bara man, samma rutiner, man sminkar sig och man tar på sig. Det är då det viktigaste, sminkar sig och tar på sig och så blir och då har man den kroppen liksom. Och då har man den kroppen, då tar man på sig och då är alltså that's it, och sen kan man stå och snacka skit så här, och så ska man gå in, och så går man in och gör den där. Det tycker jag är det bästa. Alltså det ska helst vara en tiondel sekund mellan du och jag står och snackar skit. Så efter ska vi gå på Barcelona efteråt. Och så går man in och så att. Det tycker jag är det sköna. Ja, det är så vill du ha det. Ja. Det är intressant, för Filip kom ju hit, ska ni veta, 2 minuter innan samtalet började. Mm. Och då sa jag till Fredrika så här, det är skådespelare. Alla har olika. Någon är långt innan och någon... Ja, jag förstår, du ville snubbla in där i sista sekund. Ja. Om någon... Har du prövat att vara där långt innan och så? Är det omklädd att... Oh, då hinner man bli nervös. Det är nervös. Alltså, man måste vara nervös alltid så här, va? Lite grann. Måste man må lite skitilla hela tiden. Va? Men om man går och ska liksom komma i stämning och ladda och sådär. Det finns ju de skådespelare som kommer väldigt tidigt. Ja. Anders Ek då bland annat, klassiska legendariska berättelser. Malin Ek berättade för mig att hans pappa... Det gick liksom inte. Han steg upp 7 på morgonen och åt frukost och så. Och när klockan var 9:30 så satte han en brun papperspåse på sig som han hade köpt på Hornstull i affären. Och så hade han klippt ut för ögonen och munnen, papperspåsen. Ingen skulle känna igen honom och han skulle inte behöva få några andra intryck. Och så satte han sig på cykeln och cyklade med papperspåsen till Dramaten så här. Gick rakt upp i logen, tog av sig papperspåsen och var där tills han var tvungen att gå in och spela. Och många visste ju, den här cyklingen med den här papperspåsen, det är ju många som också har skrivit om det. Ja. Man visste att det var den här stora skådespelaren Anders Ek som cyklade från Slussen till Dramaten. Alla visste det, så det var ju så fånigt. Med papperspåsen. Men alla sköter om sin ångest på olika sätt. Ja, men det är en intressant också bild av att man ska sätta sig, avpersonifiera sig. Mm. Och det är också masken. Det är lite som när man är barn, man bygger en koja och så tror man inte att någon hör en bara för att man själv har hängt ett skynke. Men man sätter på sig en papperspåse och tänker, jag är osynlig, men i själva verket är du mer synlig än någonsin. Mm. Ja. Men din egen inre känsla är ett skydd. Det finns ju väldigt starka riter som jag tänker både liksom i mask, alltså användning som Bali, jag har liksom följt balinesisk mask även i Afrika, på vissa ställen där man arbetar med liksom riten och masken och att det handlar om att först ta bort sin eget ansikte innan man sätter på sig någon annans. Mm. Det är väldigt intressanta, djupa ritrötter som vi inte riktigt kan omfatta i vår moderna teater, kanske att vi också bär spår av och bär liksom en viss tradition av ett... Jag tänker att den här historien också speglar någonting. Det är riktigt, jag tror du har helt rätt i det. Det är det. Av med de egna kläderna. Jag duschar väldigt gärna innan föreställningen. Mm. Så är jag liksom ren och naken. Och sen så kan jag klä på mig det jag ska ha för att bli den här andra personen. Ja, men man har mycket sånt där fuffens. Men det är intressant i reningsbadet då. Ja, det är det. Som innebär att göra sig redo för någon annan än sig själv. Mm. När du ska spela, hur förbereder du dig? Nej, men för mig är också mask och kostym otroligt viktigt. Mm. Det tycker jag är, alltså, och det tycker jag när man filmar också. Alltså, så fort att jag får på mig kläder, alltså, när jag har byggt hela bygget, så sitter bygget för mig mycket i mask och kostym. Det är där jag byter om från mig själv till jag får på mig det. Då blir liksom hela repetitionsbygget sitter där. Så då är jag den människan. Liksom. Det tycker jag. Och jag vill också ha jättekort tid på mig innan jag går in på scen. Och helst börja från noll. Inte tänka på vad jag ska säga och sånt där. Mm. Alltså, det är så hemskt att spela. Det är så roligt. Ja. Och det är det där dubbla. Jag blir helt svettig nu när vi sitter och pratar om det. Mm. Jag får jättepanik och så blir jag jättesugen på att spela. Mm. Det är
Och det, kan, det där genom ett långt skådespel så går ju det där upp och ner, lusten att, att uttrycka sig och liksom kommunicera och få ett teaterrum och liksom plötsligt leva eller skratta eller bli tyst eller whatever. Men nu när vi pratar om det, det, alltså det blir någon slags påslag här. Jag får klart påslag nu när vi pratar om det. Adrenalinet börjar flöda. Jo, men det, är ju det är ju ett perverst behov. Det är andra människor. Det, vi gör, det man helst gör ensam hemma när ingen ser på. Mm. Det gör vi gärna inför hundratals. Ja, det är ju sjukt. Och det är ju lite knä. Alltså, ja, det finns det ju någon form för narcissistisk störning. Man kan säga, Helge Skog säger alltid att man kan dela in skådespelare i två delar. De som spelar för att betvinga sin blyghet. Och överkomma sitt eget motstånd. Och de som behöver enormt mycket uppmärksamhet vill ha ännu mer kärlek och uppmärksamhet. Som har det där svarta bekräftelsehålet. Ja, det är jag. Nej, jag pekar. Också. Ja, men jo, men jag erkänner det. Ja, ja. Det, alltså, jag tror det är, alltså, det är ju något twistat. Man, ja, är, man är ju inte otrevlig för det, men det är ju något att man känner, liksom, har någonting. Att man vill blotta sina sår eller vad fan det är. Så man står där, liksom. Det är ju galet, men det är också helt underbart. Det är ju så sjukt. Det du talar om nu, det där blottandet. När du arbetar uppe på en scen, man ska prata om den där punkten. Om du känner så här, det river inte. Vad är ditt ultimata, så att säga, hjärta på scenen? Vad är det du... Hur menar du? Ja, liksom, jag tänker egentligen man går på ett spår. Du pratar om rösten som sen blir kroppen. Man går på det här spåret. Man ska, någon säger så här, jag jagar alltid smärtpunkterna. Eller någon annan, jag jagar publiken. Eller... Jag jagar närvaron, tror jag. För mig är närvaro det... Det är också så jag hittar allt det andra. Alltså, det tekniska bygget, det gör man ju på repsal, tycker jag. Men på, när jag väl står på en scen, då jagar jag nuet. Jag vill vara där. Jag vill tro på varenda ord och mena varenda ord jag säger, och det är mycket svårare än vad man tror. Jag vill liksom att det ska kännas nu. Det är det jag tror jag jagar. Och ibland är det bäst att inte jaga det. Men när man tappar det så känner man så väl när det inte är där. Har du haft en upplevelse någon gång när du har stått på scenen när du liksom känner sig nej, där... Ja, gud, ja. Ja. Där, ja, men, där. Nej, men det försvann det där nuet, eller nej? Jag miss... Ja, gud, varje kväll. Ah. Alltså, jag tycker ju att det är ju inte något som... Men det är ju, eller jag vet inte hur du upplever, men skådespeleri, det är ju inte alltid som att man bara, wow, this is going great. Utan det är ju jättemycket som är så här... Man bara jobbar. Man bara gör det. Man gör det. Det är liksom det stora. Och sen uppstår de där ögonblicken av magi, när man minst anar det. Och då är det magiskt. Men för att kunna vara i ögonblicket så måste man vara extremt förberedd. Absolut. Man måste ha repat och tränat och varit jätteduktig. Så att man kan det så mycket så att man inte behöver tänka på det. Jag behöver inte tänka på om jag säger bäbä, vita lam, har du nog. Den texten kan jag. Och så väl ska du kunna din text att du kan vara. Det där du pratar om närvaro, det är resultatet av, ja, allt bygget vi gör. Det är det som händer i ögonblicket. Precis. Detta är ögonblickets konst. Det hävdar jag med envishet. Om folk frågar vad är begåvning, det är att kunna förvalta ögonblicket, det menar jag. Det är begåvning, att man är koordinerad nog att vara i ögonblicket och använda vad nu är man har lärt sig så att det funkar i vilket ögonblick som helst. Att säga. Precis så. Att det är så hållbart att man kan komma i kontakt med de ögonblickliga undermedvetna impulserna. Och bom. Ja, men det är jättebra. Du, ja, du, det är så bra när du uttrycker hur, ja, men det är som det jag tänker, och så säger Filip det. Det är jättebra. Nej, men du uttryckte det väldigt bra, för det är precis så jag menar, att du vet, texten måste sitta här liksom, och allt måste vara så jäkla inne i oss, i varenda por, att man kan bara släppa det och därför gå in. Kan det vara intressant när man filmar. Det är ju lite precis tvärtom. Där kan man få ny text där precis innan man börjar göra en tagning. Så den inte hinner sätta sig. Ja, och det kan också vara fruktbart. Det kan ju då skapa en slags väldig... Okej, vad var det jag skulle säga? Och så måste man ändå... Nu går kameran och varsågoda. Okej, nu gäller det att jag fixar det här medan jag försöker komma ihåg. Och så finns det en slags tension. En slags panikångest som blir skitbra i bild. Det är ju, eller hur, Marina? Sista minuten panik. Ja, men där är ju film och teater väldigt olika, ja, väldigt, tycker jag. För teater kräver, tycker jag, förberedelse och disciplin
film kan ju, det är därför amatörer kan vara så fantastiska på film ibland. Ja, det är maratonlopp, man måste träna sig, annars får man skavsår när man springer, och film är liksom 60 meter. Ja, helt sant. Men Helena, när du jag måste säga, när du det är intressant det där liksom, jakten på ögonblicket, eller vad betyder, alltså utan att säga så här, medspelaren betyder alltid mycket, det tycker alla. Men hur använder du dig av medspelaren när du arbetar? Jättemycket. Mm. Alltså för mig är medspelaren A och O. Det enda liksom, nästan. Jag tycker att jag ser ju, ja, jag tycker det är det viktigaste. Kontakten med motspelaren, det är för mig det absolut viktigaste. Och kontakten mellan oss på scen. Mm. För jag tycker att det syns så väl när det inte den finns. Och jag tycker att det tråkigaste jag vet är att spela med skådespelare som spelar själva. Vad är det? Ja, men det är en skådespelare som, om jag gör så här på Filip, så reagerar han likadant som om jag gör så här. Då har han bestämt hur han ska spela innan och påverkas inte av ögonblicket. Medan om han vänder sig om och ler kärleksfullt mot mig, eller om jag smäller till, du vet, ja, du fattar. Så, och det tycker jag är, den typen av skådespelare tycker jag är väldigt rolig. Det var som i den där historien om The Mousetrap i London, som går ju sedan 50 år tillbaka om och om igen som en turist. Och där var det ju skådespelare som har spelat 25-30 år, va? Så var det någon snubbe som plötsligt föll ihop. Han fick några anfall och bara rasade och svimma. Och de andra fortsatte spela. Och bara gick lite över honom. Alltså, det är det värsta exemplet. Ja, men det är ju sjukt. Nej, men, och sen tycker jag att det är faktiskt, det snackas ju mycket om skådespelare och vi är självupptagna och allt det där är vi ju också, men vi är också ett jäkla fint skrå, för som vi hjälper varandra på scen. Alltså, jag älskar skådespelare. Det är jättedisciplin och det är jättelojalitet mellan oss, och att få vara del av en ensemble är väldigt, ja. Det där olyckliga, att jag tror också det, att man är så, man vill ha mötet, ja, eller man vill känna kontakten. Och sen så fint en skådespelare som satt här i ett samtal sa så här: ja, jag kan ju inte låta bli att erkänna att jag smygregisserar ibland för att få det. Och det är ju inte heller riktigt. Hur då? Ja, mina kollegor, kamraterna. Ja. Och det är ju inte heller riktig kontakt. Typ, kan du ställa det lite mer så där, eller kan, aha, du säga det lite mer? Och det var intressant, för jag tror de flesta har impulser att ibland rätta varandra. Mm. Och jag ser det här, jag ska bara... Oh, men för att fråga så här, smygregisserar du någon gång dina kamrater? Nej. Jag kan ärligt säga det, för jag tycker så illa om det själv. Mm. Jag har varit utsatt för det av andra. Och det är som att luften går ur en, tycker jag. Kan du inte bara reagera på det jag gjorde istället? Jag är inte här för att göra det besvärligt för dig. Utan vi är här för att undersöka någon situation. Nej, och när jag regisserar brukar jag ofta säga det, att försök avstå från det. Det är bättre jag kom till mig då, så gör jag det istället. Mm. Hjälps vi åt. Mm. Det är något konstigt det där. Ibland kan ju, om det är någon man tycker mycket om, och så här, då kan det ju funka. Eller om man märker att man står lite fel. Åh, gud, förlåt. Liksom. Ja. Alltså, det är visst, sure. Men det där liksom lite metodiska tillrättavisandet av de andra. Eller det där när en kollega stretchar upp en. De backar, ja, det där. Åh, det har jag varit. Man har en scen, man står så här, va. Så plötsligt backar han upp mer och mer. Mm. Och till slut måste jag liksom börja spela så här mot honom, va. Mm. Och då står jag till slut och är han där i full front och liksom haha. Och så där, va? Nej, men det har jag varit med om jättemånga... Tråkigt, skulle jag vilja säga. Nej, men, och just det där att bli tillrättavisad, det är ju man ju med om mycket, tycker jag, när man var ung. Alltså, och som ung tjej blev man ju jätteregisserad av folk hela tiden. Var det så? Ja, gud. Alltså, oftast av äldre män som talade om för en hur man skulle göra. Och just var med om så, där folk backade och hela tiden och det är ju jätteirriterande. Men det går ju över med erfarenhet. Men det har varit för mig jätteviktigt att stödja unga tjejer när jag ser det händer nu. Mm. Därför att jag också har varit med om det själv. Jag hoppas att det håller på att förändras. Men, det är ju fruktansvärt, tycker jag. Jag tycker inte man ska regissera varandra. Mm. Det finns en regissör. Och man kan gå till regissörer. Men däremot, vad jag ska säga, att om man har jobbat mycket ihop, det finns ju kollegor som man har jobbat väldigt mycket med. Mm. Då kan jag till exempel med Gerard Håberstad, för vi har spelat supermycket ihop. Vi kan liksom småregissera varandra, för att det finns en gemensam överenskommelse om att jag tycker du är bra, du tycker jag är bra, vi samarbetar. Vi är på samma nivå. Liksom. Mm. Det är ändå känsligt, men det går. Men i
är det väldigt obalans i erfarenhet, så då blir det bara dumt, tycker jag. Mm. Men man kan skilja då på samarbete och, ja, på kreativ lust och på att när man känner så här, bort, precis, eller plats, ja, i hörnet eller någonting sånt där, va? Verkligen. Jag säger, nu var vi inne lite på ditt, i starten på din privata, och att du liksom har levt det privata och yrkesmässiga. Det har ju du också gjort, Filip. Det är ju många i branschen som gör det. Vad tänker du runt att liksom leva med nära i din relation? Pratar du mycket teater vid ditt köksbord? Ja, en del. Ja. En del. Men nej. Inte så mycket, vill jag heller påstå. Nej. Mm. Men det är klart att det finns en grundläggande förståelse och sånt där. Och man vet vad man pratar om. Så det är ju bra. Och alla dessa kvällar, alltså 5-6 kvällar i veckan, ja, man är borta mycket. Det var, man kan ju säga att en skådespelare som repeterar 10-3, ska sitta i sminket klockan 5, spelar klockan 7, kommer hem klockan 11. Det är väldigt långa dagar, speciellt yrke på det sättet. Och vi har 6 dagars veckor. Det har inte många andra yrkesgrupper. Nej. Att man har det. Och det var roligt, jag fick höra igår av Lars Edström, gammal chef här. Han berättade att det var 7 dagars veckor och han ville införa 6 dagars veckor. Och då sa skådespelarna nej till det. För vad skulle publiken tänka om man inte spelade varje dag? Och det blev protester och han blev nedröstad nästan som chef för att han ville ha 6 dagars veckor. Det brukade Benny alltid säga till oss när vi klagade att vi jobbar mycket. Men förut, då var det värt mer. Ja. Men det är intressant att han beskrev det liksom att skådespelarna röstade ner det här förslaget, ja, för liksom publiken. Men det här med att vara borta mycket och sena kvällar, det har ni båda stor erfarenhet av. Att inte liksom kunna hänga med vänners fredagar och lördagsmiddagar. Det värsta är när det går ut över familj och barn och så. Tycker jag hade köpt biljetter till någon Zlatan-föreställning för några år. Det är mig och mina 2 söner och... Mm. Men det gick inte då, därför då var det plötsligt någon föreställning som var inställd. Och då skulle vi spela någon annan dag istället när den matchen gick. Mm. Det är sånt där man har förberett då länge och så här. Så teatern går alltid före. Alltid. Nej, men det tycker jag, för mig är det svåra barnen. För jag har ju en 3-åring och en 11-åring. Och alltså, det är ju det att kvällarna... Alltså min son hatade teatern. Då spelade jag väldigt mycket när han var liten. Han var så här, jag hatar teatern. Men sen började han få vara här. Så nu tycker han om det. För det är viktigt. På något vis måste teatern få bli en del av familjens liv. Då började, eller mina barn, jag vet inte hur dina... Men jag började ta med honom både på filmset, ja, på Blondie. Mina barn är så stora. Då började han förstå vad jag var och då började han tycka om det. Men det tycker jag är det smärtsamma. Alla dessa kvällar man åker ifrån sina barn. Man sätter dem vid middagsbordet. Och det här också som finns, måste fråga, nu pratar vi om det privata, vilka, liksom, i äktenskap eller i vem man lever med, men också med vänner och så, att man utvecklar liksom ett... Det finns väldigt många som man umgås och arbetar och det är en speciell livsstil. Mm. Och man kommer ofta på väldigt roliga idéer med människor man har känt väldigt länge. Ja. Det är någon frigörelse i den kreativa processen. När ni har arbetat med människor som ni har känt länge, Filip, vad säger du liksom i det här spelet på scenen? Har du varit med om något tillfälle när du har tänkt så här, jag är väldigt nära den här människan, både privat och på scenen, och just därför kan vi göra det här? Eller tvärtom? Nej. Nej. Nej? Nej, det har du blivit förvånad när du har sett någon du har känt i en roll på scenen? Ja. Nyss, ja, var du där, men nu är du kanske inte du. Ja, jo, nej, men det kan ju ha blivit att rollen så att säga öppnat någonting i den personen som jag inte visste jag hade. Mm. Det kan ju vara så ibland att en karaktär öppnar en sovande egenskap hos någon. Mm. Absolut. Mm. Ja, just det. Jag har spelat med min fru en gång för några år sedan. Och det var väldigt speciellt. Det kräver en enorm respekt. Och en slags, inte vara där och, utan röra, utan en stor integritet. Men det var väldigt fint. Men då snackade vi nästan aldrig om det. Mm. För det gick inte att göra det på något sätt. Därför då visade jag sidor av mig själv för henne som jag kanske inte visar annars. Mm. Men var det då så överenskommelse att ni kunde inte prata? Nej, man pratade men sönder det. Nej, det gick inte, för att det kan man inte snacka om riktigt. För det är också en viss blygsel och genans i en intim, ett intimt förhållande. När man plötsligt ska spela någon annan mot varandra. Jättekonstigt, det är inget kul egentligen. Mm. Det var lite läskigt. Det var spännande också, men det var lite läskigt. Mm. Ja, ja. Tänker du? Du har också jobbat mycket med människor du känner nära. Ja, alltså jag
tycker som du lite att man känner varandra nära, kan nästan ställa till det. Men däremot skådespelare som jag har jobbat mycket med, alltså under lång tid och i flera projekt, där tycker jag att man kan utveckla ett mod och en, alltså att man vågar gå längre varje gång. Det kan jag uppleva. Alltså några av mina, alltså Rolf Lassgård, har jag filmat mycket med. Med honom känner jag en otrolig frihet, men han är också nära vän idag. Men det har kommit genom arbetet. Mm. Och så kan jag, för jag tycker som du sa, liksom att för mig det här, det är mitt liv. Alltså det är väldigt samman. Det, och det är också för att vi jobbar så mycket. Jag menar, jag har träffat alla mina män vid teatern. Var skulle jag annars vara? Jag är ju ingenstans. Jag går ju aldrig ut. Jag har inte tid med sånt liksom. Ja, men typ. Du vet, jag går ut ibland. Men det är liksom, det är väldigt svårt. Eller att vi lever, det blir liksom en väldigt stor del av ens liv. Men jag måste säga att jag älskar det. Jag skulle inte vilja vara någon annanstans. Det är härligt. Ja. Det finns både upp och nedsidor som man säger, men det är ändå väldigt spännande det där rummet som är så interfolierat med någonting djupt personligt och samtidigt konstnärligt förhöjt. Ja. Och att det finns liksom också mask av och mask på oss alla i olika lägen. Regissören, vad betyder regissören för dig som skådespelare? En person som jag litar på och skapar en föreställning som jag inte behöver dra själv. Mm. Om ni förstår vad jag menar. En bra regisserad föreställning har en egen puls och framåtrörelse. Som ett tåg ungefär som åker. Och då kan man som skådespelare hoppa upp på den vagnen. Och så åker man. Så kan man stå där och spela. Men tåget åker. Dåligt regisserade föreställningar måste jag dra. Jag måste köra tåget samtidigt som jag spelar det. Liksom. Dra vagnen. Förstår ni skillnaden? Att den är orytmisk eller att den inte har någon styrsel eller stadga eller framåtrörelse och så. Det kan vara väldigt tungt. Jobbar du nära regissören? Alltså, ringer du regissören? Nej, ber nej, om möten? Nej, vill du nej, diskutera nej, och prata? Nej. Nej? Är du sådär att du, regissören får liksom viska i örat på dig, men du vill ha lite distans? Eller vill du... Ja, jag vill ha distans. Jag vill bara veta att han eller hon ser mig och att vi kommunicerar med varandra. Var det okej? Okay? Är det okej? Okay? Bra, fint. Och så, nej. Mm. Jag, nej, inte så där och liksom gegga ihop sig och ringa på kvällen. Nej. Det beror på. Jag har haft regissörer som skådespelare som jag vill ringa till oavbrutet hela tiden. Att när du är regissör, du vill ringa till dem? Nej, också när jag är skådespelare. Med vissa regissörer har jag haft så att jag vill prata med dem. Andra inte alls. Ja, men precis. Sen har jag också, som måste jag säga, som regissör också velat säga, kan jag ringa en gång till den här skådespelaren? Nej, det kan jag faktiskt inte. Det är inte okej. Fast ändå kanske bara lite, ett lite kort samtal om just den där övergången, den repliken, att det är liksom där ligger själva. Nej, alltså, det kan vara väldigt dubbelt det där, ihopgeggandet och från... Men jag vill inte heller diskutera med mina regissörer när jag är skådespelare. För mig är det bara praktik. Ja. Nej, men för, Helena, hur är det för dig? Men för mig är det också precis som för dig, väldigt individuellt. Det är ju på samma sätt, alltså beroende på relationen till regissören, hur regissören jobbar. Men för mig är det ju som, precis som du säger, att de regissörer som jag tycker är bra, det är de som skapar en värld där jag bara kan gå in och göra mitt rollarbete. De dåliga, då hänger saker oftast inte ihop. Då får jag liksom inte ihop bitarna och det blir mitt jobb att försöka få ihop den här jättekonstiga scenografin med texten och det hänger inte alls ihop. Det tycker jag, då blir det svårt. De bra föreställningarna så är man så här, men jag vet hur jag ska spela. För formen hänger ihop med texten, hänger ihop med läsningen. Då blir det, då är det väldigt roligt att vara skådespelare, faktiskt. Och sen är det ju klicket. Alltså vissa regissörer klickar man ju med och då är det ju... Då kanske man vill prata mer. Finns det de som har humor och så finns det de som har lite mindre humor. Så är det också. Så är det också. Men där är jag lik dig. Jag tycker inte om att sitta för länge runt bordet och diskutera. Jag vill lösa saker på golvet. Upp på golvet. Och sen har vi ju er i publiken. Och det är ju, vet man ju att det är den stora förutsättningen. Att det ska hända någonting här uppe. Hur mycket på adrenalinpåslag man än får så är det ju att vända sig ut för. Jag tänkte fråga nu, är det Fredrika, kommer du med micken? Om det finns några publika frågor här till Helena eller Filip, så helt passa tyst. På. Inte en fråga. Varför jag har detta skägg? Jag hatar skägg, jag måste ha det därför att det är kul att klä ut sig, eller hur?
och bli någon annan. Jag ska göra spelman på taket, Tävje i spelman på taket på Operan i Malmö. That's why. Så ni får åka till Malmö för att se detta skägg i nacken. Växa också. Ja. Ja. Har vi några frågor? Ja, här är en fråga. Då får du en mick här. Det är bra för hela publiken att föra. Jag får be er hålla frågorna ganska korta och koncisa. En fråga till Helena. Du har aldrig lust själv att recensera någon föreställning? Gud, vad bra och svår fråga. Alltså, lust har jag, men jag har inte riktigt modet än. Men jag tror att det... Nej, jag vågar inte säga. Jo, men jag känner... Jag har... Nej, gud, du hör. Ja, där är jag ungefär. Jag vill lite, för jag tycker mycket om... Men jag har inte kommit dit att jag har modet. Jag har undervisat lite folk som ska söka scenskolan och det. Jag tycker det är väldigt roligt att regissera skådespelare, men jag har inte de där stora visionerna än. En dag, kanske, är mitt svar. Mm. Har vi någon mer fråga där? Jo, du Helena sa att skådespelarskrået är så fint och att det är mycket solidaritet och andra positiva saker. Inte bara, men nej. Ja. Då kanske jag ska stoppa. Nej, kör! Jo, nej, då tänker jag på konkurrenssituation. Finns det inte konkurrens? Och det exempel som du tog upp, Filip, att någon backar och man till sist måste vända ryggen till. Är det ett exempel på kanske konkurrensen? Jo, att någon agerar på ett visst sätt. Jo, men absolut. Alltså, det ska man ju inte sticka under stol med. Det är jättestor konkurrens och jättestor arbetslöshet. Så att det finns... Jag vet inte hur du har, men det jag kan känna att ibland... Det finns en konkurrens mellan oss, till exempel då kvinnor i min ålder och så där. Och det är klart det gör. Men jag tycker att det sällan lyfts fram att det faktiskt nästan finns en ännu större solidaritet mellan oss kvinnorna. Absolut. I den åldern. Vi är alla så medvetna om den här konkurrensen och vi har jobbat med den längre. Och mina nära vänner, vi pratar om, vi går upp för samma roller ibland. Och provfilmar för samma roller och vi kan säga, åh, du fick den, jag ville göra den. Men vi är ganska öppna med varandra och ganska raka. Men det är jobbigt också. Och det är också jobbigt om man helt plötsligt inte får någonting. Så kan man ju känna, varför inte just jag? Och liksom, varför tycker alla helt plötsligt att hon är mycket bättre? Och det är väl slitsamt också, kan man säga, att behålla goda relationer trots tuffa och yttre omständigheter. Men jag tror precis som dig, jag kan säga också som regissör så är det ju också väldigt viktigt att man skapar en miljö där man fokuserar bort från konkurrens och in i material och berättelse och publik. Så det är också regissörens faktiskt plikt att skapa en sån stämning att alla kan släppa nästa roll utan bara vara i det här arbetet. Ja. Ja, nu kommer du lite in på temat här. Men just med regissörer som ni båda har jobbat väldigt mycket med, har det hänt i arbetet att ni kanske inte riktigt har velat ta er an den regi kanske ni har fått eller att det har varit dålig miljö eller någonting, men jag har ändå fortsatt arbetet fast det inte har känts helt rätt? Ja, gud ja! Kan ni ge ett exempel på det? Det är ju känsligt. Inga namn. Nej, jag ska inte nämna en situation namn. Kanske? Nej, men jag tycker att jag har varit i arbeten där det svåraste är ju när man drabbas av att man jobbar med en regissör som helt enkelt inte tycker om det man gör. Och jag var med om det ganska ungt. Och det påverkade mig jättemycket. Jag blev superknäckt. Jag höll på att sluta. Jag tappade allt självförtroende på 2 månader. Det är väldigt skönt. Det kanske man faktiskt ska säga, för nu har vi pratat mycket om det positiva. Men ett skådespelare självförtroende, i alla fall hos mig, är väldigt skört. Och det för mig är det svåra med vårt yrke. Att balansen mellan att jag tycker att skådespeleri ofta blir som bäst om man vågar vara så öppen och blotta all den skörhet man har. Men sen måste man ju så råsnabbt få ihop sig själv. För att sen kan det stå i tidningen så här, och Helena af Sandeberg var ju urtråkig. Och folk kan komma fram. Och det tycker jag, den växlingen mellan den här öppenheten och släppa in allt och stå ut med allt, det tycker jag är svårt. Och när någon då ifrågasatte hen som skulle vara min arbetsledare, ja, det var så nära att jag slutade. Men jag fick ett annat jobb så snabbt på och då kom jag igen. Liksom. Filip? Vad är din erfarenhet? Jag vet inte.
För mig handlar det ofta då om någon form för attityd som man förväntas ha från en regissör, en attityd ifrån till rollen och till materialet. Och då en slags uppfostrande så där, det kan jag bli enormt rebellisk emot och bara liksom skita i fullständigt. Jag protesterar inte, men jag gör min egen grej. Eller om det ska vara väldigt inkännande och mjukt och fint och långsamt. Särskilt långsamt har jag då svårt för. Då vet jag att jag, nu gör jag det långsamt så att han håller käften och sen så spelar jag fort ändå. När... lite sånt där håller man på med, men nej, inga stora motsättningar. Det är också lite barnsliga rebelliska saker om en regissör är väldigt långsam och så vet man kanske att man, för man har sett andra uppsättningar som är väldigt långsamma och så är man ändå med. Men det är också intressant för att man får också energi ur det där. Ingen tennis utan nät. Man måste ju ha sina små motståndsfickor absolut. För att det ska... Och sen ibland om man inte vet vad man ska göra någon gång så kan man alltid härma regissören. Då tycker man att yes! Tycker alltid regissören att det är jättebra. Att det är roligt. Ja, att det är men bra. Något som irriterar mig, det tror jag faktiskt, där tror jag vi är lika, att oförberedhet. Det märker jag också när jag blivit äldre att inget stör mig så mycket som slarv. Och då, om regissören inte är förberedd, då kan jag bli också så här, nu gör jag... Det tål jag inte. Alla måste jobba hårt. Mm. Och så är jag med unga skådespelare också, som kommer och klagar ibland. Jag blir så här, hem och jobba, lär dig texten. För det tycker jag är viktigt i det här jobbet, disciplin. Mm. Sa hon argt. Fråga? Det här är en fråga till er båda. Filip och Helena, vad är det största man kan ge varandra som skådespelare? Alltså när man hamnar i konkurrens och i prestationsångest. Och hur gör man det i så fall? Största, hur man är det största man kan ge varandra? Alltså, så här, vad är den största styrkan man kan ge varandra som skådespelare? Den här solidariteten som ni har pratat om. Liksom, hur yttrar den sig för er? Hur har det sett ut för er när ni har liksom Filip, gett varandra råg i ryggen eller fått det av kollegor? Ja, nej, men det är väl bara att liksom lägga ner sina egna ambitioner och finnas där för en annan människa. Ja, att det inte är viktigt att jag trumfar igenom just nu att det ska vara på det ena eller andra sättet. Utan det viktiga är att du och jag hittar något bra sätt tillsammans och att du ska inte alls behöva ha det så där utan nu fixar vi det. Alltså, att man är en bra människa helt enkelt lite grann då och då. Mm. Det är inte så illa. Ja, men jag håller med. Att det är att det är viktigare att man är en bra människa än en världens bästa skådis. Ja. Mm. Faktiskt. Och det är kanske den här, vi ska börja avsluta nu, men det kanske är det här bettet som man kan säga också är hungern till publiken. Det är väldigt intressant som någon skådespelare då sa att det kan hända något med mig när jag står inför en publik som också kan vara ganska hänsynslöst. Ja. Helt plötsligt så vill jag ha det där skrattet eller den där sorgen eller någonting. Och då kan jag också köra över någon annan på scenen för att jag vet att det ska hända där ute. Mm. Den här liksom oheliga alliansen. Nej, men man blir taggad, man blir tänd av en reaktion. Mm. Och så gör man en grej till, fastän det inte är jag som har bollen så att säga. Och det där är svårt. Men Gunilla Rör har lärt mig en bra sak där. Hon säger så här, man kan tända lampan, visst. Men man kan släcka den också. Man behöver inte tända lampan och alla de andra får, jaha, what about us? Liksom. Man kan släcka den. Nej, men också det där att, just för det är hemskt när skratthoran griper tag igen och man bara, åh, jag vill ha mer. Men det är också att man kan missa, det tycker jag man har lärt sig, att liksom, du kan missa det där tredje skrattet som faktiskt fyllde hela salongen för att du fiskade efter de första och sådana där grejer. Så, ja, man får bara vara vaksam, helt enkelt. Mm. Och lite oregelig. Det är ju den här balansen. Det måste man vara. Mm. Lite vild måste man vara. Ja, vild och vaksam. Mm. Det är bra. Om man ska våga se ut på savannen. Ja, helt rätt. Ja, underbart att få ha det här samtalet. Vi skulle ju bara kunna fortsätta som det alltid är. Men jag vill tacka er så jättemycket för att ni kom hit och bjussade så både på ert yrkesliv och ert privata roller och köksbord och gestaltning och så varsågoda och vi ger en stor applåd. Tack så mycket.